Det kan konversationen kanske. Nej, men det kan vara ett företag som säger att nej men vi har ett Facebook-konto och ett Twitter-konto, men det händer ingenting. Varför gör det inte det? Och så kommer de till oss och vill att vi ska trolla med knäna. Vem är det vanligtvis som frågar, som säger den här frågan? Är det marknadschefen eller ledningen? Vem är det som säger de här sakerna? Det är olika. Det kan vara från vd till marknadschef till någon som är på golvet som uppmärksammat det här och som tar upp oss till ledningsgruppen. Så att det är jätteolika. Det är det som är så kul, att sociala medier är något som involverar alla. Det behöver inte vara marknadschefen som är den som driver frågan egentligen, utan jag tror mer på det här kollektiva. Du är ju själv, eller ditt företag, ni har inte någon hemsida. Nej. Ni har ingen hemsida alls, det ingen finns alls. bara dem i sociala medier. Mm. Hur ska man tolka det här? Behöver man en hemsida idag, eller är det på väg att dö ut? Vi började med en hemsida, sen i takt med att vi... super, det funkar. Med takt med att vi skulle ändra om koncept och jag startade igång det här på allvar, så skulle vi göra om den samt med webbyrå. Jag kunde inte bestämma vilken färg vi skulle ha i vår grafiska profil. Och där slutade vi och sen hade vi jättemycket uppdrag så vi hade inte tid att jobba med det här vidare. Och jag plötsligt märkte att det funkade ju jättebra utan hemsida. Uppdragen trillade in ändå. Och vi fick jobba med de kanalerna som vi var allra bäst på istället. För webben är nog väldigt bra om man vill kolla upp den, men vi har en blogg. Den funkar lika bra. Vi har Facebook-konto, eller Facebook-sida, Twitter-konto. Och det har räckt för oss. Vad har ni fått för kommentarer på det här? Eller är det någon som ens har uppmärksammat att ni inte har en hemsida? Ja, det är det. Men det är ingen som har egentligen frågat som någonting konstigt. Utan vi har bara blivit positivt bemötta. Men vad kul. Lite så här, vi lever som vi lär. Och jag tror att det är nästan väger tyngre än att vi har en webb för att man ska. Det var som man lär, det var bra. Nu fick vi tekniken att fungera, så nu får du äntligen starta igång här. Suveränt. Yes, här ser ni mig. Den är lite väl inzoomad den här bilden. Så ska jag se. Ständigt uppkopplad. Här är jag på semester med min pojkvän i Rom. Och det är inte roligare så här att vara med mig. För allt kul, det händer ju på nätet. Och som sagt, min kärlek till nätet började när jag var 14 år. Men det var först några år senare jag förstod att det var nätet jag gillade och inte mode och att den där plattformen där jag ville känna nya vänner. Och idag då, sedan ett år tillbaka, så driver jag House of Conversations. Och vi jobbar just med det här att få företag att bli mycket, mycket bättre på sociala, att konversera mer, att verkligen använda de här kanalerna fullt ut. Och vill ni twittra till mig, jag älskar konversation, speciellt i den här lilla manicken, så hittar ni mig som @HO-conversations, en förkortning på House of Conversations. Hur hinner vi med alla våra kanaler? Det är det vanligaste problemet jag möter hos mina kunder. Det är att tiden inte räcker till. Eller resurser om man vill säga så, att det handlar om prioriteringar. Och ofta ser det ut, och som jag pratade med Pingis tidigare, att man har ett Twitterkonto, kanske en Facebook-sida, en blogg, men det händer egentligen ingenting. Varför händer ingenting? Ja, men det händer ju ingenting om man inte har tid att jobba med de här kanalerna. Och tid, det är ju någonting som jag tror vi alla kämpar med här innan, att få tiden att räcka till. Men hur är vi här idag? Så det kommer jag prata om nu. Att hur hamnade vi där vi är idag? Hur ser det kanske ut framöver? Och jag kommer inte lösa era problem. Tyvärr, jag hade ambitionen att göra det. Men jag kommer ge lite olika infallsvinklar på hur ni kan hantera det. Och först vill jag bara gå igenom ett begrepp. Och det är webb versus internet. För jag kommer prata om webb och internet som två olika saker. Och jag brukar alltid öva på mina föreläsningar för min mamma. Och när jag gjorde det nu senast så sa hon så här: men Lina, jag tycker ändå att jag har bra koll. Men jag vet inte vad det är för skillnad på webb och internet.
Och då en gång för alla, internet är det som transporterar innehållet och webben är det som visar innehållet, alltså webbläsaren. Så om ni skriver www så kan ni vara 100% säkra på att ni är på internet. Är det någon som har hört det här uttrycket någon gång? Och det är ganska vanligt att många slänger sig med den här utnyttja kraften i sociala medier. Och däribland mig själv. Och för att lite grann visa vad det här uttrycket står för så ska jag visa 2 exempel. Det första är Blendtec. Blendtec säljer hushållsmixrar. Det är inte den sexigaste produkten man kan sälja. Men även de måste öka intäkterna. Så de har under flera års tid lagt upp YouTube-klipp där de mixar sönder allt möjligt. I det här fallet en iPad, men de mixar sönder Nike-skor, Old Spice parfym, glödlampor, lysande såna glowsticks. Och de har så många visningar på sina klipp så att nu sponsrar företagen de produkter att mixa. Så att det har blivit en reklamkanal i sig. Och de pratades om viral tidigare, att det inte alltid är positivt, att det kanske hamnar i Polen eller Kina där inte marknaden finns. Men Blendtec har ökat sina intäkter med 700% på en 3-årsperiod. Jag tror inte det är så dyrt att göra sådana här YouTube-klipp heller. Och just det här klippet har 14,5 miljoner visningar. En helt annan kampanj är Kony-kampanjen. Hur många här inne har sett Kony 2012, den här filmen? Den gick alltså ut på att stoppa krigsherren Kony. Och under en 2-veckorsperiod så sågs det här klippet av 74 miljoner människor. Det är otroliga siffror. Och när media plockar upp det här, alltså gammelmedia, så blir det ofta utnyttja kraften i sociala medier. Som att det är någon kraft som finns, någon superkraft som bara får ett innehåll och sväva ut överallt och ni tjänar massa pengar. Men jag är ledsen att säga att det är inte så lätt. Det krävs lite mer än så. Men nu hamnade vi här, där vi är idag, för det är inte alls uppsatt här på det här viset. Bara för 20 år sedan såg det ut så här. Det här är världens första hemsida. World Wide Web heter den. Och det var det som var webben. Och min favorit, det är det här. Ser ni min pil? Här står det How can I help? Och klickar du på den länken så står det så här: hur kan du hjälpa till och supporta det här projektet webben? Som att det är ett jättelitet projekt. Men redan då så skapade vi tillsammans. Det tycker jag är väldigt fint. Och det är bara lite text och lite hyperlänkar, inte så spännande. Några år senare, till sådär 4 typer exakt, så uttalade Ines Uusmann sig, vår IT-minister, på det här sättet. Det står: internet är en fluga som kanske blåser förbi det. Jag tror inte att folk i längden kommer att vilja ägna så mycket tid som det faktiskt tar åt att surfa på nätet. Och jag tror nog att äta upp det här hur många gånger som helst. Men om det var det där som var nätet, då tycker jag, eller webben, så är det ganska förståeligt tycker jag, att man kanske inte ser skärmen i det. Jag tror vi själva kommer skratta åt oss om några år och sen Google Glasses som visade innan och skratta att vi tyckte att det här kommer ingen ha på sig. Vi får se. Här har vi en översikt på historien, hur det såg ut. Och jag går igenom lite fort bara, men om vi kollar här mellan 90 och 2000-talet så började det helt dyka upp lite tjänster som Google, Alta Vista, Yahoo, Hotmail och så vidare. Och ja, precis. Men först mellan 2000 och 2010 så kom den riktiga boomen.
Och det var för att det var mycket billigare med data. Det var så många fler som hade tillgång till internet hemma. Och helt plötsligt så utvecklas en massa nya tjänster. Och kring varje ny tjänst så kommer det ännu fler kringtjänster. Så från det här till det här. Och det här är bara en kartläggning av några av våra konversationstjänster kan man säga. Alltså lyssningstjänster, bloggplattformar, fotodelningssajter som Flickr, sociala nätverk. Till att 20 år efter att webben föddes så uttalar sig Chris Anderson, som är chefredaktör för Wired, så här. Och vad menar han då? The web is dead, long lived internet. Jo, om vi går tillbaka då till vad som är webb och vad som är internet. Så webb är ju då när vi är ute, det som visar innehållet. Men det han menar på är då att vi tar del av våra nyheter genom att prenumerera på dem genom RSS-läsare. Vi läser mejlen i en app på vår padda eller på datorn eller i telefonen. Vi har Facebook som en app. Alltså vi använder så mycket mer av appar i det vi gör. Vi lyssnar på Spotify. Så helt plötsligt så använder vi inte webben lika mycket. Men internet lika stor del. Och nu skulle jag vilja ställa en fråga till er. Hur många här inne har någon anställd på sin arbetsplats med den huvudsakliga sysslan att sköta webben? Räck upp en hand. Okej. Och hur många har någon anställd på sin arbetsplats med huvudsysslan sociala medier? Inte lika många. Men webben är ju död. Ja, jag har valt att visa upp ett exempel från verkligheten. Lite grann det som jag och Pings pratade om tidigare. Så här kan det se ut när jag träffar ett företag. Så här börjar det först internt. Vi borde försöka oss på det där med sociala medier. Kan inte du starta upp ett konto åt oss och lite olika kanaler? Och ofta börjar det internt. Och man kanske ber någon som är marknadschef eller någon som är ung som bara kan det här nya mediet att starta upp lite konton. Ingen strategi, inga mål, ingen plan. Framförallt ingen satsning. Jag träffade en tjej för 2 veckor sedan. Hon jobbar med kommunikationen för ett telekomföretag med 3000 anställda, skandinaviska marknad. 10% av hennes tjänst gick till sociala medier. Och då hade de konton på Flickr, YouTube. De hade Facebook, Twitter, blogg och Pinterest. Det är en person som inte går ihop. Till det här då. Är det någon som ska skriva någonting på Facebook? Det har inte hänt något där på ett tag. Och varje gång man ska skriva någonting så blir det där stressmomentet och den här ångesten att vi måste berätta någonting som är roligt. Och ibland så kan det resultera i det här, som hos Santa Maria, där man bara lägger upp en bild på en kryddmix och kommunicerar precis som man skulle gjort i de traditionella kanalerna. Det här funkar inte i sociala medier. Det är ändå 16 personer som likar och som blir sugna på att fajitas. Men tänk vad mycket mer de hade kunnat få ut om de hade ställt en fråga. Eller valt att interagera mer. Och gjort någonting som verkligen är intressant. Det här är inte intressant. Och det som kan hända då, när man märker att vi hinner inte med de här kanalerna, det är att man börjar att autoposta. Alltså man skickar automatiskt innehållet från Facebook till Twitter. Twittrar du så kommer det tweets till Facebook. Och när du bloggar så kan du skicka dem så de automatiskt hamnar på både Facebook och Twitter samtidigt.
Och det löser ju en del problem att fylla sidorna med innehåll och få dem att se aktuella ut. Problemet är väl att man pratar olika språk egentligen på Twitter och på Facebook. Men det riktiga problemet är här, när Make App Store. Här ser man 3 gånger i rad så har det bara kommit en länk, ingen text, ingenting. Och då är det ett globalt företag. Men framför allt, när de visar att de finns på Twitter, har följare, men i våras var de med och uppdrag granskning och får jättemycket skit. Och folk blir upprörda och börjar twittra till dem. Men de svarar ju inte, för de är inte på Twitter. De autopostar ju bara från Facebook. Så de arga kunderna blir ännu argare kunder. Det hade kunnat vara så lätt att de till och med har en kanal för att bemöta alla arga kunder och göra dem nöjda igen, eller åtminstone lite gladare. Och så tappar man förtroendet för kanalen. Om vi tänker på hon tjejen som jag träffade för några veckor sedan som hade 10% av sin tjänst. Det är klart inte hon kan göra några stordåd på den tiden. Men det slutar med att man bestämmer sig för att sociala medier, nej, det är ingenting för oss. Så här upplevs det ibland när jag träffar mina kunder. Att de förväntar sig hummer, vill ha det bästa. Men jag får en liten torr fiskpinne som har varit längst in i frysen. Kan du trolla med den här? Nej, det kan jag inte. Ni måste satsa här lika mycket som ni satsar i de andra kanalerna. Ja, men för att... Ja, precis. Så här. Det är inget snack om saken. Erik Holman är digital director för EF språkresor och har varit med väldigt mycket under utvecklingen kring här sociala digitala medier. Och som han säger då, att det är inget snack om saken, det handlar om hur bra man gör det. Och det är verkligen det handlar om. Det handlar om hur bra vi gör det här. Hur mycket vi satsar på det. Men är det då det här vi ska satsa på? Eller hur ser framtiden ut? Jag kommer att göra lite spaning nu, mer. Webb 2.0 består av användargenererat innehåll, transparens och sociala nätverk. Exempelvis alla bloggar som dyker upp. TripAdvisor kan man säga en tjänst från den här perioden där man kan börja ranka hotell och sevärdheter när man är ute och reser. Men det är användarna som skapar innehållet. Och sen har vi webb 3.0, den semantiska webben. Det innebär egentligen att det är en webb som är personlig, som är anpassad efter dina värderingar och efter dig som person. Har ni varit med någon gång att ni har varit inne på exempelvis din sko och kollat på ett par skor och sen går in på Aftonbladet så dyker det upp en annons på exakt de skorna ni vill in och kolla på. Extra pris dessutom. Ja, det är lite grann det handlar om. Och Google kan man säga att de har olika sökresultat oavsett beroende på vem som söker. Det anpassar innehållet efter den du är och efter dina beteenden på nätet. Ja. Ja, det är det. Men det är egentligen ett tekniskt begrepp. Och jag väljer att inte gå igenom det nu. Ja, precis. Nu hoppas jag att vi har internet med oss. För jag ska visa ett klipp. Vi har ljud också. Kan det vara den kanske? Ja.
Meet me in front of Strand Books at 2. Oh man, really? Hey there, guy. Hey there, little guy. Sweet. Remind me to buy tickets for Monsieur Gaino tonight. Where's the music section? Oh, yes, this is it. Is Paul here yet? Huh. Hey dude, how's it going? Want to go check out that new place I was telling you about? Sure. This truck's really good. Hey, just a second. Cool. Good to see you again. Thanks, man. Got a new phone, outside. See you, dude. Whoa, cool. Take a photo of this. Share it to my circles. Jag vill pausa där. Det var 3:e gången gillt ni fick höra om Google Glasses idag. Men ni fick också se demofilmen. Och första gången jag såg det här så tänkte jag att det här är ju coolt som helst. Men nej, de är inte så snygga. Ingen ska ha dem på sig. Men sen jag tänkte lite mer så funderade jag över när iPhone kom. Det var 5 år sedan. Och den var ganska dyr då. Jag kommer ihåg många som tyckte att det var lite väl mycket pengar för en mobiltelefon. Men nu har nästan gemene man en iPhone, eller i alla fall en smartphone. Min lillebror som är 15 har en. Och min mormor, hon har också en iPhone. Och Facebookar iPhone. Så att det jag vill säga är att vi kanske inte ska skratta åt det här heller. De här glasögonen. Det kanske blir så fast som en liten grej man kan sätta på sina vanliga glasögon. Men i samma effekt. Om det här då är framtiden, hur stor roll spelar då webben? I sådana fall är vi ständigt uppkopplade. Och jag vill knyta upp säcken lite med att diskutera frågan hur hinner vi med alla våra kanaler? Och jag har bett 7 olika personer med olika infallsvinklar att ge sitt synsätt på det här. Och först tar vi Therese Reuterswärd som pratade tidigare idag. Hon använder sig av en metod som heter GTD. Som står för Get Things Done. Så det här är mer ett personligt tips hur man ska arbeta. Det är väldigt tydligt. Det är sluta svara på replies, mail och mess direkt när det kommer. Stäng av notifieringar, alarm och ikoner. Du väljer själv hur, när och var. Det är jätteviktiga tips. Bara man slutar med, om jag brukar ha min telefon på flygplansläge, då blir jag dubbelt så effektiv under några timmar. Sen har vi Joakim Nyström. Han driver bloggbyrån som är en PR-byrå som jobbar mest med bloggar och sociala medier. Hans tips är så här. Låt ditt nätverk göra jobbet. Och med det menar han att man har inte tid att vara i alla kanaler själv. Bygg ett starkt nätverk med ambassadörer, med samarbetspartners, vänner som jobbar åt dig i andra kanaler som hjälper till att ta informationen till dig. Att nu är informationssamhället uppbyggt så att informationen kommer till dig snarare än tvärtom. Sen har vi Sara Öhman som jobbar på SearchMe med e-handel. Hennes tips är att du behöver inte starta upp alla kanaler på en gång. Det blir till och med lättare att starta upp en ny kanal med fler följare i det andra. Börja med fördel med den där din målgrupp redan är. Så gör inte allt samtidigt, låt det växa sakta men säkert.
Sen har vi Sofia. Hon är marknadschef på Appland. Och säger bestäm vilka kanaler du ska vara aktiv i, med vilket syfte och hur mycket tid det får ta. Så sätt allt sånt innan. Okej, 20 minuter Facebook om dagen, 5 minuter Twitter och så vidare. Sen har vi en känd kille som har varit med oss idag, Magnus. Och hans svar är: börja med att ta bort. Att sluta göra-listan måste bli viktigare än att göra-listan. Och med det tror jag också att han menar att kanske ta bort andra kanaler. Som print. Eller kanske internkommunikation. Eller all tid man lägger på mässor. Och sen har vi en kille här. Han är den enda som inte jobbar med branschen. Han är struktör. Och expert på att skapa struktur och ordning och reda. Men hans tips är så här: skapa nya vanor, sätt kvantifierade mål och reservera regelbundet tid för att bocka av uppgifterna. Exempel: skriv x antal inlägg på blogg i veckan. Och David nämnde framför allt det här med att bocka av som en jätteviktig del just för den mentala tillfredsställelsen, att man känner att man tar sig framåt i sin strategi, i sin satsning. Så gör listor, bocka av, reservera tid. Sen har vi mig, allra sist. Och jag vill börja med att säga: våga satsa på nya kanaler. Och verkligen lägg tid och resurser och lita inte på att de bara jobbar åt dig, utan våga satsa ordentligt, för då kommer du också kunna skörda den här härliga social mediefrukten. Se över era gamla kanaler. Finns några som ni kan ta bort, där det kanske finns andra alternativ som ni kan använda av istället, som är digitala, som sparar både tid, pengar och kanske till och med miljön. Och planera. Det är nyckeln till allt. Planera allt i minsta detaljer. Varje inlägg, all tid, allt så att ni slipper sitta framför datorn varje dag och fundera på vad är det vi ska göra nu. Planera en månad framöver, så har ni det löst. Också för den mentala tillfredsställelsen. Och det sista här. Var inte rädd för att ta in någon som kan hantera en sån här. Vet du vad det är? Det är en hummertina. Det är jag. Och massa andra. Stort tack för det.